Så Här hittar du bra aktier. Vi ska nämligen kika i boken Common stocks and uncommon profit. De 15 punkter du behöver kolla på ett bolag innan du köper det för att det ska vara en bra aktie. Nu tar vi och kör igång. Nyckeltal i all ära. Vi brukar ju prata ganska mycket marginaler och nyckeltal och så vidare på den här kanalen. Men vi ska ta och gräva lite i arkiven för att hitta lite mer tidslös kunskap på hur man kan leta fram bra bolag. Vi ska lyssna till ingen mindre än Philip Fisher som 1958 skrev boken Common stocks and uncommon profit. Och det här var first of its kind. Den seglade upp på New York Times bestsellerlist. Vilket då inte var särskilt vanligt att investeringsböcker gjorde. Det var inte ens vanligt med investeringsböcker. för den delen. Men i den här boken, vilket är sprängfylld med bra kunskap Så delar då Philip Fisher framförallt 15 olika bullet points som han kollar på för att hitta bra bolag. Ju fler av de här bullet points ett bolag fyller upp, ju bättre investering anser han. Sen måste det inte vara så att det ska vara liksom 100 på alla 15, utan det är framförallt den sista då kanske som han lägger mer vikt vid. Men Bolagen bör i alla fall framställas som bra när man resonerar om dem utifrån de här frågeställningarna. Så det är det vi ska kika på. Men Vill man ha liksom den snabbsummerade så är det en koncentrerad portfölj med lönsamma tillväxtbolag. Alltså inte förhoppningsbolag eller för den delen mogna, utan bolag som tjänar pengar men är fortfarande ganska små och sen bara behåll de här under väldigt, väldigt lång tid. Och han blev ju känd som en tillväxtinvesterare. Det var då något ovanligt. För Många kollade mer på Benjamin Graham och värde i bolag medan han då fokuserade mer på tillväxt. Och om jag nu kanske får tillåta så känns det som att idag är det också fortfarande ganska många som kollar på tillväxt och därmed tror jag, jag kan resonera med hans metod. Men innan vi går in på de här 15 bullet points, så bara övergripande en metod som han hade som också faller in med de här, är hans så kallade Scuttlebutt investor method. Och scuttlebutt är är egentligen engelska ordet för rykten eller skvaller. Det handlar egentligen om att man ska försöka ut och undersöka om man kan få lite input om bolaget ifrån kunder, leverantörer anställda, förmodligen då tidigare anställda förhoppningsvis nu som inte har fått sparken, utan har bara frivilligt avgått som kan prata om bolaget. För det är från de här intressenterna som man nog får en mycket bättre bild än vad bolaget själv framställer. Idag har vi ju ganska bra transparens bland många bolag. De ger rapporter hela tiden som är ganska utförliga. Men det är ju inte utan att man framställer det där i bästa dager. Så att försöka prata med leverantörer och kunder och anställda gör ju att man kanske kan få lite nya infallsblickar. Och ha med dig det då in i de här 15 metoderna som han nu då går igenom. Om vi börjar med den första. Och de här är på engelska så jag själv översatt dem till då vad som blir den rimliga översättningen idag. Och då den första. Har bolaget en tillräcklig marknadspotential för fortsatt expansion? Så det här är ju viktigt då att försöka ställa sig frågan när man analyserar ett bolag. Den marknaden bolaget verkar på, växer den? För det gör ju ökade möjligheter. Och har bolaget goda möjligheter att sälja mer? Det gör ju att man har liksom medvind. Sen är det den bästa av om bolaget har 40% marknadsandel idag och man hypotiserar då att marknaden ska dubbleras kommande tio år och bolaget kanske får 60 marknadspotential. Då har man ju liksom dubbel medvinn. Så det är den första frågan att ställa sig. Marknadspotential och kan de sälja mycket mer? Nästa är har bolaget innovationsförmåga att skapa nya produkter och tjänster? För även om man har en bra produkt och tjänst idag så är det inte säkert att den kommer vara lika eftertraktad om 5, 10, 15 år eller för den delen, den kanske är eftertraktad men man har redan nått full marknadspotential. Då måste man hitta nya intäktsströmmar. Ett bolag som Apple är ju ett ganska fantastiskt exempel som började liksom med datorer, det kom en iPod, man breddade till en iPhone, iPads, iPods och sen liksom hela ekosystemet där du köper appar, operativsystem och så vidare. Hur man hela tiden adderar på nya typer av intäktsströmmar. För kom ihåg, du ska äga de här bolagen under en väldigt, väldigt lång tid. Är det bara en produkt eller tjänst de har och inte är villiga att innovera? Då är det kanske inte säkert att det här kommer att hålla över en ganska så lång tidshorisont. Den tredje är, är man effektiv i att innovera? Buffett pratade en del om det här emellanåt, att tillväxt är kanske inte alltid positivt. För tillväxt kostar pengar. Det är inte bara som att ett företag plötsligt kan bestämma sig för att ja, men nu ska vi bli större. Utan man måste ju investera i maskiner, i utveckling. Gör man det här effektivt? Eller investerar man väldigt mycket pengar, men det ger liksom ingen avkastning. Man, man köper väldigt många saker som inte kanske ger särskilt mycket nytt. Då är man inte särskilt effektiv med sin forskning och utveckling. Hur man kan då upptäcka det här? Ja, det är ju genom att studera. Hur mycket brukar bolaget varje år investera i maskiner, inventarier, i produktutveckling? Det här framgår i en årsredovisning. Är det här de investeringar man gör? Får man någon avkastning på det där? Eller lägger man väldigt, väldigt mycket? Är det ett kapitalintensivt bolag som kanske inte får ut mycket tillbaka? Då kommer det också vara svårt att bli långsiktigt hållbar. Så den är bra. Effektivitet i utvecklingen. Och sen har man en försäljningsorganisation som är större än den genomsnittliga. Och jag tror att Philip Fisher resonerar ganska mycket som att det är försäljningen som gör att du kommer få ut och kommer få den där vinsten i slutändan. 100 procent av all vinst går att härleda från någon form av försäljning. Alltså någon måste ju först få reda på att bolaget existerar för att köpa produkten. Och tjänsten och så vidare. Så Lägger bolaget satsningar på sin försäljningsorganisation? Är den här viktig för dem? Har de bra distributionskanaler? Det här är ju kanske lite annorlunda idag än för 60 år sedan. Nu är det mycket mer digitalt. Man kanske inte nödvändigtvis behöver ha mycket mer personal för att sälja. Marknaden har ju givetvis förändrats på de här 60 åren, men ändå. Det viktiga att ställa sig här är har bolaget en kapacitet och förmåga att sälja utöver det vanliga. Så Det här är fyra stycken ganska bra eh, frågeställningar att ha med sig som rör lite mer liksom, försäljning, produkt, produktpotential. Fråga 5 och 6 går mer in på vinsten och framför allt då hur mycket blir kvar efter alla kostnader. Så Fråga fem är har företaget en stark och stabil vinstmarginal. Och det här är ju det enklaste att kolla på. Egentligen. Det är ett nyckeltal. Du kan, se det, du kan se det historiskt. Har den varit ganska så stabil över tiden? Det är en bra frågeställning att fundera över. Är den inte bara stabil, utan också ganska stor? Har man 10-20 15, 20 vinstmarginal? Då är man ju väldigt lönsam. Och Har man dessutom kunnat ha det i 10-15 år, då ser man ut att faktiskt kunna göra någonting ganska bra här. Medan om nu vinstmarginalen är nere på 2-3 procent, då fattar man ju att om bara försäljningen faller lite, så kan den där vinstmarginalen plötsligt bli negativ. Så har man en stark och stabil. Och sen då, sexan är ju, vad gör företaget för att behålla eller förbättra? Nu är vi tillbaka i lite mer subjektiva territorium igen. Vad är det bolaget gör liksom för att se till att vara så pass lönsamma? Är det kundupplevelsen? Eller förstärker man sina andra konkurrensfördelar? Har man, är det liksom jobbigt för en kund att byta, så kallad switching cost? Eller har man nätverkseffekten? Facebook de är redan så pass stora att i princip alla använder dem. Det finns många andra exempel på nätverkseffekt förvisso. Men Liksom, vad är det de gör för att bibehålla den här lönsamheten? Och sen då? De andra sju, åtta och nio går in på personalfrågor. Det här resonerar Philip Fisher som en otroligt viktig del. Att människorna i företaget mår bra, är engagerade och vill väl för företaget. För det är människorna som exekverar på alla typer av strategier och planer. Om nu bolagets medarbetare inte mår bra, då kommer de förmodligen inte göra ett särskilt bra jobb. heller. Så den sjunde frågan eh, tycker man ska ställa bolaget är... Har företaget en enastående arbets och personalrelation? Alltså Ser man till nu att personalen är okej betalt, Har de till och med och incitament att faktiskt göra ett bra jobb ifrån sig? Finns det generellt sett en god eh, liksom, arbetsmoral i företaget? Personalen är viktig. Sen separerar han då förvisso cheferna. Mår de bra också? Och har de all anledning att driva på det här bolaget framåt? Så hur ser chefsstrukturen ut? Finns det tillräckligt många chefer? Finns det också så pass många så att vi inte har för mycket? För Chefer kan ju tendera att ha åsikter och blir det för många chefer, ja, då kan det bli ganska spretigt och kanske inte lika effektiv exekvering. Så att cheferna är ju viktiga för de driver på personalen och samtidigt har ganska mycket vilja att förändra bolaget. Hur ser chefsrelationen ut? Och den nionde är är det här en one man show eller finns det många starka förmågor? För att någonting ska lyckas långsiktigt så behöver det finnas många starka förmågor. Philip Fischer tror inte på en en stark ledare som allting bär eller brister med. Så är det ju ganska sällan. Vi bara tar ett Tesla med en Elon Musk. Han är ju väldigt mycket en ledarprofil för det bolaget och han driver på innovationsförmågan. Sen finns det många fantastiska människor och medarbetare under honom, men han blir mycket profilen utåt. Och man kan inte blunda för att hur han har agerat genom åren har påverkat aktiekursen. Philip Fischer vill ju kanske hellre se ett bolag där man inte har en lika tydlig ledare utan man har mer starkt management med många duktiga förmågor som är villiga att liksom, driva bolaget framåt. Och Plus då, du ska äga under det här en lång tid. Människor tenderar att byta jobb. Så du vill ha en kultur som bibehålls snarare än enskilda individer som driver den här showen. Många bra som hänger ihop lite, men otroligt viktiga att försöka förstå innan man köper ett bolag. Den tionde det är företagets förmåga att hålla koll på kostnader och eh, liksom revisionen. Dels handlar ju det här om att man är kostnadsmedveten. Man, in, man spenderar liksom inte för mycket pengar på onödiga saker. Men kanske den större poängen är är man duktig på att förstå vad ens kostnader går till? Så Det handlar liksom inte om att bolaget ska vara så snålt som möjligt och inte ta kostnader, utan snarare om att bolaget ska ta rätt kostnader som de vet ger en avkastning. Att de anställer ytterligare personal för att den har en tydlig uppgift att göra så att vi får in mer vinst. Eller man investerar i den här maskinen, mjukvaran vad det nu än är, för vi vet att det kommer effektivisera och göra att vinstmarginalerna blir fortsatt höga. Så är man både kostnadsmedveten och lägger man pengarna på rätt saker? Otroligt viktigt att försöka reda ut. Och sen konkurrensfördelarna. Vad är konkurrensfördelarna? Kartlägg dem. Är det ett nätverkseffekt, switching cost? Är det ett användarupplevelse, logistik, distributionskanaler? Kostnadsfördelar, eller som vi på engelska kallar för moats, kommer ju i ganska många olika variabler och, och så vidare. Men de här är ju det som gör att excellent companies överlever på lång sikt. Det, det är kanske den eh, liksom saken som Buffett lägger absolut störst fokus vid. Vad är liksom konkurrensfördelarna och kommer de bibehållas över en lång tid? Så kartlägg dem och försök förstå hur de här kommer utvecklas framöver. Och sen bolagets förmåga att skapa långsiktig vinst. För det här är ändå en hel del företag som är ganska duktiga på att vässa till rapporterna, fixa årsbokslutet här och nu så att siffrorna ser bra ut. Men det kanske ibland kommer på bekostnad av att man inte tar de där rätta långsiktiga besluten. Det Philip Fischer är mer intresserad av det är bolag som premierar långsiktig vinstförmåga. Inte finlirar kvartalsrapporterna eller årsredovisningen här och nu. Hellre att det får tas lite mer kostnader här och nu då, om man har en bra anledning till varför det kommer att generera mer intäkter längre fram. Så långsiktigheten, att bolagets ambition och plan är långsiktig. Och har bolaget tillräckligt med kapital? för att bedriva den tillväxt man nu då förväntar sig. Tillväxt kostar ju pengar. som vi om. Har man tillräckligt med pengar eller vet man att man kommer att få in i kassaflödet tillräckligt med pengar för att göra den här tillväxtresan? Eller kommer man behöva resa kapital? Det här skulle jag säga är en punkt där det skiljer sig ganska mycket idag från när Philip Fischer existerade. Då var det ju kanske inte lika vanligt att man så lätt kunde resa kapital. Idag är pengar ganska billigt. Det är ganska många bolag som reser kapital och sen lyckas faktiskt få en ganska bra tillväxtresa. Så att man kanske inte behöver vara lika konservativ. För Philip Fisher var i princip helst inga nyemissioner, för det spär ut oss gamla aktieägare. Medan man idag kanske kan acceptera om det är bra nyemissioner med tydligt syfte att faktiskt bedriva expansion. Men oavsett är det bra för dig att ha inventerat. Hur ser bolagets finansiella styrka ut? Ser de ut att ha pengar för att kunna expandera under de kommande åren? Eller är de i behov av ny nyemission? Och sen fyran. Hur är företagets transparens när det kommer till både positiva och negativa saker? För det är naturligt så att en del Hellre lyfter fram de bra sakerna man gör. Och kolla här liksom i vd-ordet. Det här är allting positivt vi har gjort under året. Men är man lika duktig på också att lyfta sina misstag? Det här var vad vi gjorde som inte flög. Eller det är det här vi kämpar med jättemycket just nu. För det här är ju ganska enkelt att kolla. Gå tillbaka två, tre år. Läs vd-ordet. Då får du ju ofta en liten uppfattning av vad är det som är på gång i firman där och då. Säg att det var 2017. 18, så kan du kolla idag. Har man levererat på de punkterna? Eller pratar man inte alls om det? Nämner man inte det, då har man ju liksom bara svept det under mattan. Det viktiga här är att bolaget är transparenta, att de både meddelar sina styrkor och svagheter, vad de gör bra och vad de har misslyckats med. 14.e fj punkten hänger mycket ihop med 15.e som är egentligen den viktigaste. Har företagsledningen en hög personlig integritet? Är det här människor med stark moralisk kompass som själva gärna får vara ägare i bolaget vill bolaget väl och tror på det på lång sikt? Har långsiktiga ambitionsnivåer och planer? Den här är jätteviktig. Har inte bolagets ledning en hög personlig integritet då ska du inte investera alls i det här bolaget. De andra 14 punkterna de är ju viktiga att de uppfylls. Men om du inte kan liksom säkerställa vad är den långsiktiga vinstförmågan super, super kristalliserat, då får du försöka leta lite till. Men den är inte lika viktig som att integriteten hos människorna och framförallt ledningen i bolaget ska vara hög, för det är de som kommer att driva det här framåt. Företag de utvecklas ju inte bara av sig självt, utan det är människorna bakom. Om de människorna vill företaget väl, tror på produkten och tjänsten och är själva ägare, då, är det ganska, då bäddar det ganska gott för en långsiktigt, långsiktigt lyckad investering. Så här är 15 ganska så bra frågeställningar att ha med sig i sin företagsanalys. Det är inte alls mycket siffror eller nyckeltal. De får man gärna komplettera med också. Men här har vi lite mer mjuka värden som framförallt fyller en viktig funktion för att förstå helheten i företaget. Och då undrar jag vilken av de här resonerar bäst med dig? Har du någon eller några av de här 15 frågeställningarna som du gärna kollar mer på? Dela i sådana fall i kommentarsfältet här nedan. Du vet att du hittar alla de här 15 i blogginlägget också som tillhör, så kan du studera vidare där på egen hand. Jag säger tack för mig och lycka till i jakten på hitta bra aktier.